Tjo, Elias Abbas här. Jag har märkt en del att det är mycket folk som vill veta vad jag gör dagligen, vill följa mig mer. Så jag tänkte vi ger er sånt med vloggar. Den första vloggen kommer vara Elias Abbas på Grammy. Så här får ni första videon av mina vloggar. Vad händer? Vi står här på Warner Musics förfest. Efterfest. Efterfest som han sa. Riktigt flott man. De dricker bubbel, finns ingen mat. Jag vet inte varför. Vi chips. Va? Vi chips. Chips. I'm not unhealthy. Okay. Please. Jag är jättefin idag, tack så mycket jag vet. Hej. Look at this. Bam. Förstår du? Vad gör du? Jag går på kung fu. Har du gått på kung fu? Han kan ändå ingenting. Vem är han ens? Ja, det här är K1. Även känd som K-Woozy. Jag heter K1 Zanotti. Som lägger fartosi. Han har vunnit Mello 2 gånger som jag vet. Han har vunnit Idol en gång. Varför behöver jag presentera dig för? För det är du. Nej, det är du. Du representerar. Nej, du represent me. Exakt. Så han är min mentor, min produce. Tuggummi till din mun behöver tuggummi. Lyssna, ammo. Din mun är ammo. Alltså, om någons mun är ammo. Det luktar så. Du är min ammo-mun. Okej, kanske jag kallar för hästen. Han är riktigt ammo-mun alltså. Jag skojar bror. Ser du ut här? Ja, absolut. Welcome to my crib, NTD. Det här är Jackie. Det här är Jackie. Hon jobbar absolut inte på Warner. Looking fly. I like it. Vi ska få se vem vi får träffa på mitt kontor. Vi ska se vem vi träffar. Kolla vad som händer! Vad håller på med? Moses on the loose. I'm on the low. Sambuzi. Hey, tell them Westeros. Westeros fans. Saptama, Elias. New talent. Ashake, la game it. Vad gör ni? Biznet. You looking fresh, man. You looking fresh, man. Det här är mina plex. Mina plex. Min det här. En som inte är min det här. Till Martus. Det är min kusin. Hej! Hej! Oj, vad gör ni? Vlogg. Tjena Elias! Tjena, är det bra eller? Det är bra. Det är bra. Du kan fly. Hur mår du? Det är bra, själv då. Försök inte! Nästa gång när vi gör så. Hon har tur att jag gillar henne. Hej. Elias. Hej. Ros håller på att springa. Ja, jag vet. Det är någonting. Springer ifrån dig. Oskar Sol. Jag ska åka. Det var hans spän. Det var lite. Hej! Victoria. Det är min pojkvän som kollar ditt nummer. Martin. Nej, för det. Nu kan du gå. Pabloos. Här, kolla, jag är live. Pabloos! Det är mankish, bro. Det är mankish. Tror ni det är en av de enda som gör vlogg eller? Hey, vart Pato? Pato, vad är det bre? Vad händer med det? Min bror. Hey, värsta coincidence, alltså jag. Ah, boy, you cut me my style. Show me. Oh, hey, ah, boy, här ska vi fira Grammys alltså. Ah, boy. Alltså. Hey. Hennes grej, för det är hennes... Vem? Hennes pulsjacka! Ah, det här ser inte bra ut. Du har fullt på kostymen grejer. Nej, det är kaos. Jag har fullt på kostymen grejer. Abo, jag blir typ bajsnödig av den här grejen. Okej, vart är vi? Var ska vi? Vad gör vi? Vi är på Grand Hotel. Vi ska fira Grammys, kolla. Stockholm City. Stockholm City. Ah, bro, nu måste jag stå här och...
schon. Du, das Sins sind der Mann. Das Sins wisst. Die Jöre, mein Kind, die Jöre. Du all on point, also. Nein, Bro, du are on pose. Der K1, ab und zu mein Fall, du mein Fall, der Herr. Hans Eckrider hat ja, da kann er drinnen fahren. Hans Eckrider. I'll get you da los. Okej, okay, gärna när jag vill, när vi stöter telefonen. Abba, kolla det för sig. Okej, okay, ja. Jag kommer. Are you ready? Lägg oss in lite. Nej. Jag orkar inte med dig. Lita på mig, Hamid. Jag, du och Mänke är de finaste på hela den här grejen. Vi fixar för att det kommer bara bli ingen roll. Okej, okay. Abba, bil! Du sa vi tar hand om varandra i vårt crew. Ja, det här är min fucking bror. Jag älskar han. Filma. Gör den här. Förstår du vad jag menar? Sluta i deras mun! Hon ville möta upp mig ikväll. Jag sa till henne, var bara dig själv. För det är bara vi här. Baby, ta din tid, yeah. Ofta vill folk förstöra. Hon sa, låt dem försöka. Är lojal, yeah. Hennes kropp är brutal. Hon är den enda som förstår mig upp till 100%. Så baby, kom med mig ikväll och låt oss sjunga till den. Instagram, Elias Abbas 7 på Twitter. Glöm inte följa mig på Spotify. Ha så kul.